Tjena bloggen! Nu är det juldagen och det är den 25 december såklart. Julafton var ju då, som ni vet. Fick massa presenter. Det headsetet. Headset. Och min lillebror. Tackar man för väldigt mycket för jag hade tagit sönder mitt andra. Det här. Mikrofonen sönder på det. Likadant så. Fint. Det är i alla fall sönder. Men nu har jag ett helt. Jag var tomte igår också. Tomte var där. Han har klätt ut sig. Massa hela röda kläder och vitt typ skägg. Han hade skägg i munnen och sen efteråt. Jag sa att jag vrålade inför hela släkten. Jag la ut ett paket. Ted har vaknat några timmar för tidigt idag. Han vaknade 12. Om det är några timmar för tidigt. Ja, men det är det. Han hade rötat fortfarande. Han tänkte det. Nej, nu ska jag upp tidigt. För nu skulle jag upp tidigt. Han blev bara så. Jag får väl lösa det på det här sättet. Men jag blir pigg igen. Sen har vi nya på gång. Ja. Men det är en annan historia. Det har inte hänt så mycket. Jag käkade mina köttbullar nu på morgonen. Prinskorvar. Korvar. Jävla gott. Men nu har jag inte så mycket mer att säga. För jag har inga hjärnceller just nu som fungerar. Alla ligger och sover. Så hej då.